Det är tisdag den 5 september. Det här är dina lokala nyheter i Västmanlands Television. Nya sporter provades på i Köping och gammal Grålle fick ny ägare. Från och med lördag den 15 september så kan du inte längre komma rusande till tågstationen i sista sekund, hoppa på tåget och hoppas på att köpa en biljett när det redan har börjat rulla. För SJ har nu beslutat att man ska sluta sälja biljetter ombord från och med lördag den 15 september. Motiveringen är att biljettförsäljningen är krånglig och tidskrävande och att bara 1% av alla resenärer faktiskt köper sina biljetter ombord. Och skulle du nu råka glömma att köpa biljett innan du kliver på så kan du i framtiden räkna med en straffavgift på upp till 1900 kronor. Idag så hölls en prova-på-dag på Krillans sportfält i Köping. Ett 15-tal olika föreningar var på plats för att visa upp sig för kommunens 5:e och 6:e klassare. Och för de elever som var med och deltog så fick de prova på en hel del nya sporter. Spjut, dragkamp och golf och fäktning. Vad tycker du om grejerna du har provat? Bra, kul. Vilket var roligast? Fäktning. Varför gör man det här? Ja, dels då att eleverna ska få prova på lite nya och många olika idrotter på en och samma dag. Då. Och sen samtidigt får ju föreningslivet en chans att visa upp sig och eventuellt plocka nya medlemmar. Bra! Det är bra. Ja, vi har fått frågan om att vara med här när de skulle visa massa olika idrotter. Och du ser här, ofta är det ju små idrotter som kanske inte syns så mycket annars. Och som kanske har lite svårare att få med ungdomar. Och vi är ju ute och försöker i skolor och försöker få med ungdomar hela tiden. Så vi måste ju vara med och visa oss. Hur går det då? Ja, som du ser här så är det, det strömmar ju till hela tiden utan att vi står där. Det är tvärtom, vi måste ju bromsa dem. Så det är svårt att hålla ordning på dem, det fyller på hela tiden från sidorna. Vad har du provat idag? Fäktning, golf och dragkamp. Vad tyckte du om grejerna du provade? Kul. Eller dragkampen var roligast. Varför det? Jag vet inte. Vi vann. Ja, det är klart. Håller du på med någon annan sport annars? Ja, fotboll. Vad tänker du om alla grejer du har provat här idag då? Skulle du kunna börja med någonting? Fotbollen tar för mycket tid? Ja. Hur är det med ungdomarnas engagemang i olika föreningar? Ja, generellt så är det väldigt bra i Köping. Vi har mycket föreningar och ett stort föreningsliv så det är jättekul. Och sen tror jag det är väldigt kul en sån här dag när man får testa på nytt och se vad som finns i Köping. För som du säger, många är på väg mot de stora föreningarna ofta. Och fotbollen innebandy drar mycket och det är bra. Men samtidigt måste man vara beredd också. För några veckor sedan, vecka 34, i samband med skolstarterna så skärptes hastighetskontrollerna på landets vägar. Speciellt på vägar med lägre hastighet och utanför skolor. Nu har resultatet av kontrollerna kommit och totalt i Sverige under en vecka bötfälldes 6689 personer för att ha kört för fort. Och 311 personer fick sina körkort indragna. I Västmanland fick 220 personer böter och 11 blev av med körkortet. Tidigare i somras så gick Lions i Kolsva ut med att man skulle lotta ut en Grålle-traktor i originalskick under Kolsva natta. 500 lotter såldes det och nu i helgen som gick så var det dags för utlottning. Och lycklig vinnare det blev Bengt Andersson från Köping som egentligen deltog av en slump.
Ja, det var en kille som var på Café Saga. Vi är ett gäng som fikade varje morgon och så hade han med sig blocket. Det var väl tidig försommar här och sålde lotter, så vi köpte ju ett gäng där inne. Jag köpte bara en och man ska ju ha tur. Det var ju 500 lotter och någon drog rätt nummer. Och det var du. Hur känns det? Ja, det är kul. Han får ingå i min engelska samling, för jag har ju förut en Triumph motorcykel, en Jaguar E-Type och nu blir det en traktor. Men du, vad ska du ha den till då? Förstå, jag har plats att ställa den på, så kan man väl ta fram den någon gång. Det har redan ringt 4 stycken och vill ha köpt den av mig, men han är inte till salu just för tillfället. Så Grolletraktorn har stått här på din gård ett tag nu. Nu är det dags att säga hejdå till den. Hur känns det? Egentligen så känns det lite illa, men samtidigt har vi ju bestämt oss att skänka den här till Lions, och de gjorde ju en liten fin vinst på den, så att de pengarna kommer säkert väl till pass i välgörenhetsändamål. Mm. Vad tänker du om Bengt som ny ägare då? Perfekt. Han kan ju faktiskt skruva, och lite skruva är det ju. Jag tänkte på, han sa han skulle skaffa en hytt, och han har faktiskt fått monteringsanvisningar till en hytt med i originalpapperna. Nej, det är lite kul med en sån här. Vi hade ju jordbruk när jag var liten. Och då hade vi en 52, det var en bensinfotogen, och en 54. Så jag har ju vuxit upp med de här. Och det är lite kul. Och sen är det ju kul, det är ju med en originalplog, en härv och en transportbox och en remskiva. Så det är ju komplett som de var, de där. Men kommer det inte kännas lite tomt nu då? Jag har en traktor till. Fast det är ingen Ferguson i och för sig. Så det vi klarar nog det här. Ja, vi får önska Bengt och hans nya Grolletraktor stort lycka till i framtiden. Nu tackar vi för oss och önskar trevlig kväll.